Tja. Ja, det är det. Det är del 2 av trippen till Grönland. Kom inte riktigt fram sist. Jag har en liten bit kvar. Ja, så att vi fortsätter där vi slutar. Men det känns som vi har gått i en cirkel på något sätt. Ja, det var nog det som var problemet. Det kan vara så att vi kanske har gått i en cirkel och att cirkeln slut som en liten stund. Vi får se. För annars så tycker jag kanske den här vyn är bekant. Det här var inte bra. Det är onsdag eftermiddag. Semestern har börjat. Och då gör vi så här. Ja, var det liksom plats för ytan med fältet. Men nu ser vi på den sidan jag sover här. Ja, ja. Och så har vi vinter här. Fast det inte blåser från det hållet. Just det, skickat sms. Men han hade ingen mottagning här. De skulle ringa... Ja. Du försöker fiska fram en bira. Den ligger typ i... Och då den drar sig ner på den sidan. Uppifrån mitten. Ner på höger sidan. Jag tror de ligger längs kanten här. Så där pepperoni. Pepperoni. Ja. Och slut på de vanliga. Skål då! Ja, det ser fint ut då. Alkohol och vatten. Ja. Och sol. En bra kombo. Sommar. Och Sverige är kameran. Ja. Det där är imponerande hur vi kan få dina stavar ner i militärburken. Ja, men de har ju Som såna... romarna byggde. Precis. De har ju såna... Det är inte alls strömmande smart. Kryptonspets har de. Kryptonitspets. Kryptonitspetsar, ja. Så att, jag råkade sätta den där först. Så tänkte jag, nej, vi inte ha den där. Nej. Då blev det kryptoniskt. Och så vi kan sträcka allting. Ja, ja. Det är ålen som har skjutit av. Men det kan det vara. Ja, det är det de har Kåseberganer. De klev upp på havet för miljoner år sedan och lämnade här efter sig. Det är en sån stalaktit. Ja. Så vi vill inte förstöra sådana gamla fornlämningar.
Nu måste jag avsluta skiten. Ja, men hur ser det ut här? Ja, det här ser ju jättekonstigt ut. Kan någon ha varit här innan? Det här ser ju konstigt ut. Ja, vildsvinen måste ligga. Ja, så kan det vara. Så är det lite jämna siffror. Här känns det. Vad låg vi här sist? Här kanske. Det är balanshållaren. Välkommen. Get up in the morning slaving for bread, sir, so that every mouth can be fed. Oh, me Israelites, get up in the morning slaving for bread, sir, so that every mouth can be fed. Oh, me Israelites. Ska vi ha en stenmark snart? Bråttom tillbaka till bilen. Vågar inte. Jag går den sista. Vi klipper sen så rullar du ner i sanden. Ja, precis. Eller åker vattenskidor upp. Ja. Ja, det var denna gången.